Hej på dig. Du har duschat färdigt nu. Vad i helvete? Stäng av duschen. Händerna bak. Så, Beck har börjat skicka upp torpeder. Jag tror Gapa. Att... Vet Beck om att... Gapa! Hör du. Gapa! Så behåller du den där i käften nu. Okej? Att vi är idioter. Amatörer. Eller hur? Det är möjligt. Vi är nog rätt primitiva av oss. En del. Till skillnad från dig. Jag har alltid beundrat din... vad ska vi säga? Variationsförmåga. The art of liquidation. Alltid ett nytt scenario. Fascinerande. Själv är jag nog rätt enkelspårig. Man har sin pistol, sina kulor. Försöker komma så nära sitt mål som möjligt. Sikta där man vet att det ska göra verkan. Trycka av. Hoppas att det inte stänker ner kostymen och allt det där. Jag undrar om Beck visste att jag var här. Vet han inte. Det är ingen som vet att jag är här. Det här kommer att betraktas som en likvidering i den undre världen. Tänker nämligen skjuta dig. Vad är det? Du ser rädd ut. Är du rädd för mig? Va? Du kanske inte vill se mig i ögonen när jag... Håll tvålen i käften. Vår rättsmedicinare Oljelund brukar... föredrar skott i hjärtat. Det blir så mycket extra jobb när man skjuter i hjärnan. Mm. Eller fan, jag vet inte. Var det tvärtom? Ja, skitsamma. Du, har du kollat planeterna i natt? Mars på tvärsan med Jupiter. Va? Kan inte vara så bra, va? Aj, aj, aj. Hej då. Oj! Oh! Oj, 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 det klickar. Sånt händer. Får vi mata fram en kula. Så! Du, kanske ska sätta på duschen här. Då hörs vi mindre. Så! Är du beredd? Mr. Moneyman! Oh!